Det är tisdagen den 9 december, vilket betyder inte långt kvar till julafton. Så nu ska vi diskutera både hårda och mjuka aktier att stoppa under julgranen och om jultomten finns på riktigt. Varmt välkomna till Börslunch. Om jultomten finns på riktigt redan, hur tänkte du där? Jag tänkte inte så mycket, förutom att jag funderar mycket på hur jag ska försöka vara lika rolig som du. Det här var mitt försök. Lyckas många med. Niklas Aldén sitter bredvid mig, sannolikt inte jultomte men däremot poddare på Market Makers. Kristoffer Lindström är analytiker på det egna Lind Research. Kul att ha er med båda två. Niklas, Avanza låg ner i morse, ingen rolig julklapp. Någon tanke kring det? Nej, egentligen inte, förutom att det känns som att det är liksom hela tiden nu. Jag har ifrågasatt lite bland annat varför de har sitt uppdateringsfönster typ 8 på morgonen eller vad det är. Det känns som att det är upplagt för problem. Vi ska prata om Embracer, Kristoffer, lite senare i programmet. Men jag noterade att aktien var upp ett par 3% i morse efter avskiljningen och nedgången igår. Den uppgången har kommit av sig senare på dagen. Någon reflektion kring den här rörelsen? Nej, inte direkt. Jag brukar inte tänka på dagliga småsvängningar. Jag ser det mest som brus liksom. Och de stora dragen kommer snart i programmet. Någon tanke om WeSport, Niklas, noterades idag. Verkar vara ner 9%. Ja, man får vara glad att man inte fick så mycket tilldelning bara. Så förhoppningsvis har man råd att äta lunch. Det får vi hoppas. I övrigt så kan vi konstatera att Rusta stiger 2-siffrig idag efter att ha rapporterat en omsättning som ökar 9%. Och om vi exkluderar den här då kära valutan, marginalen ökar den också. Och det var positiva utsikter från vd där. Ja, och så är Volvo förlorare på storbolagslistan efter Deutsche Bank som tagit ner bolaget i hold, gillar Traton bättre bland annat. Noterar att Anna Breman håller sitt, det är bara jag som är upphetsad, men Anna Breman håller sitt första tal som Nya Zeeländsk centralbanksordförande ikväll klockan 7:15. Jag poppar popcorn. På en mer allvarsam not vill jag notera att Garos huvudägare Lars Svensson har avlidit vid 80 års ålder. Vi ska inte stanna vid det. Vi ska gå vidare till 3. Ja, tomten är en punkt som du gärna får återkomma till. Så har vi SAS-bolag, gaming och betting som någon slags diskussionspunkter idag. Eller? Kanske inte tror på tomten, men tomterally har väl verkligen blivit ett faktum. Men låt oss börja med att prata om SAS-bolagen. Varför ska vi gilla dem och varför ska vi gilla dem precis just nu? Några tankar från dig, Kristoffer? Det är en av mina liksom, favoritsektorer inom tech, och den enkla förklaringen är ju att det är väldigt starka återkommande intäkter. Och sen måste man skilja bolagen åt, för att vissa typer av produkter är ju långt mer inlåsta hos sina kunder, vilket gör att de är mycket mer stabila. Så att man måste förstå det lite djupare. Men generellt så har vi sett i en viss återgång i tillväxtsiffrorna liksom, efter en tid tillbaka med fokus på lönsamhet, där man ser här i grafen liksom att genomsnittsaggregerade marginalerna ökade, vilket också påverkade tillväxttakten, men det har börjat komma tillbaka nu och ser intressant ut helt enkelt. Vad beror det på att vi nu helt plötsligt börjar få se återkomsten? Är det bättre konjunkturer? Är det att bolagen blir bättre, eller vad är det som händer underliggande? Tillväxt är ju också liksom i jämförelse mot perioden innan, ett år innan, och hade det kommit ner och var mer flat ungefär ett år sedan, så började det sen liksom komma upp igen. Men jag tror att det tar tid att ställa om man har haft bolag som har primärt fokuserat på att gasa, och sen ska man ställa om, ta det till en viss lönsamhetsnivå och sen trycka på gasen igen. Så att det är nog bara en naturlig del i hur sådana bolag utvecklas. Liksom. Förlåt. Nej, men samtidigt är det då det blir så intressant också. Ja. I de här uppställningarna som började där 2022 och 2023, och sen nu när man äntligen då börjar se till tillväxt igen och inte har hunnit börja öka upp liksom capex och så vidare. Ja. Då man får den här marginalutvecklingen som är otrolig egentligen. Ja, och sen om man kommer från en historik av att det var tillväxt först och nu är det lönsamhet med tillväxt, så har man gjort vissa förändringar inom bolagen som gör nu att det kommer skala på ett annat sätt långsiktigt då, marginalerna som du säger. Så att på så sätt så är det ju ännu mer attraktivt långsiktigt när man ser några år ut vart marginaler och kassaflöden kan ligga. Stora huvudbry tycker jag nu, det är frågan, för någon gång nu när de börjar växa igen så kommer det ju sen till slut att behöva öka investeringar igen. När skulle du tro att man får den där pucken igen när kostnaderna börjar också komma upp?
det är väldigt svårt att säga liksom, på någon slags aggregerad nivå. Jag tror också att jag tror många också börjar skära bort lite grann. Jag har pratat med en del bolag och det handlar lite grann om dålig tillväxt. Egentligen kunder som inte är så bra. Och då tar det ett tag att städa ut det. En grundfaktor i ett bra SaaS-bolag är ju att man har någonting som heter Net Revenue Retention. Alltså att kunderna expanderar och blir större. Därför är det så viktigt att ta in de rätt typ av kunder som fortsätter expandera. För det kostar ingenting när en kund ökar år 2, år 3, år 4 med positiv siffror. Men det är svårt att säga när det kommer. Jag tror det är väldigt individuellt från bolag till bolag. Alltså. Får jag ta en väldigt banal fråga? Vad är det vi pratar om egentligen? Om vi tittar på den här bilden du tog fram. Hur många bolag? Det är nordiska bolag med återkommande intäkter. Det är 25, det är de 25. Jag har tagit bort till exempel då Vitec som är väldigt tillväxtdrivet trots att det också är liksom en vertical software acquirer. Då. Så det här är alltså de 25 största SaaS-fokuserade bolag där de merparten har SaaS-intäkter. Många svenska bolag är ju inte pure SaaS utan de har ju någon kombination av konsultande och tjänst. Liksom då. Men det är det visar på. Vad finns det för roliga bolag i den här sektorn då? Det allra finaste har ju försvunnit från börsen då, Fortnox. Men vi kanske får Visma till Londonbörsen. Ja, möjligt. Ja. De andra stora som man har till exempel är ju då Lime till exempel eller Karasent tycker jag är ett väldigt intressant bolag som Niklas har ett bra koll på. Tycker det dock pratas alldeles för mycket om Lime och att de ägde det här Sportadmin. De läckte ut känsliga säkerhetsuppgifter eller personuppgifter i hela Sverige. Jag tror att de skulle skadas mer då faktiskt. Ja, jag tänkte också på det. Ja. Men nej. Man är väldigt inlåst i systemet. Det är inte så lätt att skifta liksom. Så att jag tror vissa för mig ser jag det ofta när det händer någon sån här saker att det egentligen blir överreaktioner i regel. Och kan bli attraktivt. Någon reflektion kring Karasent som kom upp som namn? Nej, men det är ett intressant system tycker jag. Och jag tycker framförallt, senast jag tittar på det bolaget så gillar jag den här strategin när de går mot Tyskland nu. Där jag tror att man har en ganska bra strategi. Går på on-prem-leverantörer i Tyskland, köper upp dem, går ut till deras kunder och säger hej, nu har vi en molnversion. För då kan man liksom smyga in att det blir Webdoc istället som jag antar att det är det de ska använda. Så det är väl ett intressant bolag. Sen jag har inte så bra koll på värderingar och så men jag skulle säga att jag tycker det är också intressant. Det är väl lite typiskt exemplet att någon som har vuxit olönsamt och stuvar om nu mot lönsamhet och försöker göra det. Jag tycker vdn ger väldigt bra intryck och nya managementteamet där. Så det är intressant. Och verkligen inlåsning i en journalsystem är det för framförallt privata vårdcentraler. Det är så tråkigt att fråga nu så jag vill inte knappt göra det. Men det kommer inte AI att döda den här businessen också? Finns det inte någon bra AI-journaltjänst som man kan liksom växla till? Är det en... Där det finns ett behov, och det finns ju redan och börjar fyllas, det är ju framförallt alltså transkriberingar av läkaranteckningar. Där har man ju tidigare haft, man går och pratar i en liten diktafon och så går det till en läkarsekreterare som skriver det. Och där kommer jag i delar, där har man haft svårt, som med allt så här, när det är något väldigt branschspecifikt, med att matcha rätt ord, liksom översätta medicinnamn och så vidare så det inte blir fel. Men det kommer absolut, men det måste fortfarande ett journalsystem och jobba med det. Och det finns inte så mycket, skulle jag påstå, kanske innovation man kan göra där just AI kommer in och gör något fantastiskt. Då kan ju i sånt fall Karasent bygga de bitarna. Jag tror man måste se det lite grann. Jag brukar tänka att det finns vissa system som är system och de är integrerade och har stora lock-in-effekter. Det kan vara att folk har en viss inlärning eller att de är bara inkopplade i massa olika system så att rycka ur dem skulle liksom skapa väldigt stora kostnader och huvudvärk. Och sen finns det vissa som är mer widgets. Och jag tror widgets är mer under attack. Alltså de som ligger väldigt ovanpå, helt fristående och sköter någon nischad grej. Då kanske det är möjligt bättre att bygga det själv via någon slags low-code builder-lösning. Men de flesta som är väldigt djupt integrerade så tror jag man är långsiktigt skyddad. Sen kanske många egentligen kan dra nytta av det som händer inom AI, till exempel med Cursor och liknande när du bygger mer effektivt, vilket gör att man i regel får bättre marginaler. Jag tänker en del på till exempel Karnov och de här advokattjänsterna, att man har databaser som man kan slå mot. Det måste ju kunna finnas liknande nytta man kan dra även i liksom hälsosektorn, att en allmänläkare kan få större liksom, univers att ta reda på vad saker händer om man liksom skriver in. Ja men exakt, för det är ju halva jobbet. Alltså, man får in en patient, försöker diagnostisera den och sen så läser man ju gammal forskning eller gamla liksom, tidigare fall
för att bedöma. Och det är precis som du säger, det är exakt det. Liksom, AI har ju funnits länge, men just de här LLM-erna som man har nu, det är det de är bra på. De konsumerar stora mängder data och så ger någon form av sammanfattning av det. Alltså jag vet inte, jag har sett att det är en helt allmän ändå inom SaaS till exempel. Det är ganska dyrt med såna här customer support eller Zendesk och liknande. Och så jag har sett några bolag som börjar komma upp i USA där de inte tar betalt per seat eller liknande, utan det är AI-fokuserat, och så de tar betalt per löst problem istället. Så de attackerar egentligen då alltså affärsmodellen på legacy-playerna. Och det är väldigt, tycker jag är intressant. Det finns inga bra exempel kanske på svenska börsen, men det är en sak som händer, och där tror jag det är större risk för vissa när de inte kan verkligen följa med sådana skiften. En fråga, jag tjatar om AI hela tiden. Kan jag slänga in Microsoft som ett SaaS-bolag? Passar det i den här familjen också? Absolut, bara det på en helt annan skala. Ja. Absolut. Men de tycker en av de få som har gjort allting rätt. Det är väldigt mycket prat om Nvidia och den här cirkulär finansieringen av bolag och hårdvara. Och någonstans tror jag att hårdvaran är inte så pass intressant. Och tittar man på liksom beräkningskraften, den borde gå liksom mot priset på elektricitet på sikt, för det är egentligen det du betalar för. De som är verkligen duktiga då i Microsoft, för de sitter i en sån ställning att alla är redan kunder där, och de säljer på licenser. Sen såg att häromdagen gick de ut och sänkte försäljningsmålen på säljaren. Normalt sett sparkar man ju alla säljare som inte når målen på amerikanska bolag, men där sänkte de istället målen för att de inte säljer tillräckligt med AI. Men de tror jag kommer verkligen kunna kapitalisera på det som till exempel OpenAI har gjort, medan jag tror att OpenAI blir nog aldrig lönsamt. De blir ju attackerade av Google också, som sagt. Och de kan ju... Men Google har inte Excel, det är det stora problemet. Och Outlook. Jag tänkte mot OpenAI. Ja, precis. Jag menar, vad spelar det för roll för Google om de går back några miljarder dollar per år på den delen för att tvinga ut någon under flera år? Så jag tror verkligen så här, det är så tråkigt liksom, men det känns som att det är 10 års tid snart har det varit. Man kan alltid satsa på Microsoft och Google typ. Det brukar alltid lösa sig. Det är spännande den dagen vi slutar kasta pengar på OpenAI och se vad som händer då med alla de här bolagen. Ska vi gå vidare? Ja, kasta pengar har man gjort på dataspel också, särskilt i Sverige. Det är vår paradgren, och särskilt under pandemiåren. Då kastade vi så mycket pengar vi bara kunde. Vi gick igenom lite av en baksmälla, men vi får någon slags lön för mödan nu, på gott och ont. Ja, precis. Jag kollar på en del data kring det här och försöker förstå, om man säger, det finns ju någon typ av cykel när det kommer till videospel, att det tar en viss tid innan spelen kommer ut, för det tar en 3-5 eller som är Rockstar, många fler år innan någonting kommer ut. Och det betyder att man kan kolla några år tillbaka och se hur, i alla fall på den publika datan som finns för de stora videospelsaktörerna, hur mycket har de lagt på utveckling, alltså då capex-relaterat. Och här kan man ju då se att det här är då capex i förhållande till intäkter. Och då är det ju då att under pandemin eller 2020 så pikade det kring 4,2% i förhållande till intäkterna. Och det här ser man då i sin tur nu då en effekt att spelen som kommer 20, till viss del lite 2023, men mer 2024 och nu 2025 är effekter av den capex-ökningen man såg då. Och då var ju liksom det... man trodde ju att efterfrågan skulle fortsätta i samma nivå som det var då, och alla köpte väldigt mycket för man inte hade så mycket att göra. Och det här blir ju då någon slags cykel då, som jag skulle ändå tro blir mer positiv för aktörerna, att det blir mindre konkurrens om att komma ut kanske under 26 och 27, för att capex-pucken har liksom betats av. Och det känns som att det borde vara samma resa, det är väl samma resa här egentligen, som precis som i SaaS-bolagen också. När 2020 kom, då som du säger, då ökade efterfrågan, då anställde man ju också. Det var ju liksom en guldmarknad att jobba i spelbranschen där, typ 2 år ungefär. Och sen gick räntan upp och då skulle folk ut. Och dessutom, man har sparkat sådana här mångfaldsavdelningar och så vidare också på de här spelen i takt med liksom utvecklingen i USA också. Så att man har ju också minskat de vinsterna, eller delarna av bolagen. Antagligen får bättre marginaler framåt. Man kan ju också se det då på data lite grann, hur mycket spel som kommer ut på Steam eller liknande då, för att försöka följa det här. Och det kommer ju ut ungefär, det fortsätter att komma allt fler och fler spel, men det är inte så jättestor, om man säger, hurdle att släppa ett spel på Steam. Det kan ju man göra med väldigt lite resurser. Men att släppa ett bra spel på Steam
är en helt annan grej. Så då kan man kolla till exempel då på, det här är ju någonting som Coffee Stain hade med i sina beskrivningar, att man kollar på hur många spel som hade mer än 500 reviews som kommer ut nya på Steam då. Och det är de vita staplarna. Det är de vita staplarna, och nu har vi inte gått djupare in på det här, men den växer inte alls i samma takt som totala mängden spel då. Så det är ungefär 6% av spelen som kommer ut som är då mer av kvalitativ då, om man ska räkna med att de faktiskt får ganska många som spelar då. Men är det inte också, jag förstår att kvaliteten är en parameter, är det inte svårare att locka 500 recensenter eller spelare när det kommer så otroligt mycket spel på en gång? Är det inte bara mer brus? Så kan det ju vara då, men jag vet inte, det är framförallt vissa typer, det här är ju mer att det är ju mer brus som du säger då, men samtidigt så är det väldigt, väldigt mycket skit som kommer ut. Och man får ju tänka på, i och med att det går att publicera spelen själv, det är ju väldigt mycket av det här som är typ en eller ett par få utvecklare i. Och det är därför, det tycker jag är en intressant parallell åter med SaaS-bolagen. Inom SaaS så tycker jag som sagt, Microsoft, Google, de här, det är ganska ofta säkra bett för att man vinner på skala. I spelbranschen tycker jag inte alls det finns riktigt samma dynamik. Utan det man verkligen skulle äga, om du fick välja helt fritt vad man skulle äga, då är det ju typ som Valheim när det kom för några år sedan. Ett sånt spel som hade, jag vet inte, man var kanske 10 utvecklare eller någonting och så säljer man för hundratals miljoner. Den typen av bolag skulle man väl äga, men de finns ju knappast på börsen. Nej, jag just Valheim då, Coffee Stain. En del engagerad också i investeringar i de här typerna av bolag, även liksom utanför börsen. Då, det är väldigt tydligt att fram till första släppet så behöver man alla pengar i världen egentligen, för du har ingenting. Och sen när det väl går bra, då är det så lönsamt så att då behöver du inte det, och då är det inte så lockande att kanske gå mot börs eller liknande. Nej, och där jag tror verkligen man ska akta sig just för de här enspelsbolagen på börsen. För att det finns ingen garanti, bara för att de visar upp en häftig trailer och säger att det här typen av spel är jätteintressant nu. De ska ut i det här grafen som du visade och drunkna bland allt annat. Det är en väldigt stor chans att det är 0 efter det. Jag behöver konkret hjälp här, förlåt. Ja, nej, fortsätt du. Ska jag välja Embracer eller Coffee Stain? Apropå Valheim, som är Coffee Stain förstås. Ja, Embracer blir ju nu Fellowship då. Det kommer ju byta namn också. Alltså Sagan om ringen, IP-rättigheter. Ja, det är mer inkluderat där också då. Men jag tycker ju att Coffee Stain är väldigt intressant bolag, just på grund av lite av den här dynamiken och kvaliteten i hur de producerar faktiskt spel, där de har ett väldigt community-fokuserat, där de släpper, det kallas early access, så du kommer in och de egentligen försöker utveckla spelen så långt som möjligt tillsammans med communityt, vilket är också i sin tur leder till lägre risker. Så när jag kollar på siffrorna och jämför mot i princip alla videospelsbolag på börsen, så finns det ju få som har samma typ av då return on investment dynamik som Coffee Stain kan hålla. Sen är det ju väldigt slagigt, så det kommer något nytt stort, pang så hoppar intäkten upp ett år, och sen är det inget nytt på 1 eller 2 år, men de har liksom hela basen som ändå fortsätter växa. Så det är någonting man måste liksom, man kan inte stirra sig blind på exakt vad händer nästa år i ett sånt här typ av spel eller bolag. Men nu har vi ju då snart 3 olika bolag från original Embracer. Ja. Är det liksom mer värde i dem var för sig, verkar det ju som, men hade du kunnat tänka dig äga alla 3 som separata bolag nu, eller liksom, finns det någon av de här som du undviker? Nej, alltså alla bolag har väl, alla investeringar har väl ett pris liksom. Så att jag tycker alla har intressant karaktär. Och jag tror en av sakerna som hände med Embracer var att caset blev väldigt svårt för folk att förstå egentligen i och med Asmodee-förvärvet, för att det gick från att stora förvaltare och sånt, de investerade för det här var videospel. Nu blev det något annat, och sen hade man en del comics, och liksom, är det här, försöker man vara Disney eller försöker man vara liksom vad heter det, Rockstar eller Take-Two liksom, eller något liknande, och då tror jag att det blev lite mismatch där, och därför tycker jag det är väldigt smart att man har gjort den här uppdelningen då. Niklas, vi ska snart gå vidare, men någon reflektion kring vad du helst skulle vilja ha i den här? Ja, men jag står nog fast också vid att Coffee Stain är mest intressant. De har Satisfactory, de har Valheim och de har, jag vet inte, jag tror inte så mycket på Goat Simulator, men lite pengar verkar de ju tjäna. Goat Simulator, att det är roligt. Ska vi gå vidare och prata om tomterna på riktigt, eller ska vi jag tänkte hålla oss prata seriösa? betting, men jag vill gärna höra mer om dina tomtetankar. Nej. Jag väntar till hela... Jag undviker. Betting ska vi prata om bara lite kort. Vi hade faktiskt upp det i Börspodden häromdagen, hur de här sajterna, Kalshi och nu försvann Polymarket. Polymarket, tack.
lockar allt fler, inte bara spel på politik utan även spel på sport. Men man kan ju se, det är en liten spaning, att de har ju vuxit i intresse och volymen. Jag tror sista månaden var här över 8 miljarder. För 2 år sedan så var volymen ungefär 22 miljarder dollar. Och det här tror jag verkligen påverkar ändå hur de andra bettingbolagen, och det är rätt tydligt på Kalshi att det är primärt sportbetting som folk ändå gör. Och långsiktigt så en sån här resning av en ny typ av vertikal, den kanske dör ut på grund av legalisering eller liknande. Men annars så kommer det ju fortsätta påverka, tror jag, de som levererar eller agerar på vanliga bettingmarknaden. För att de här följer inte samma typer av regler eller hinder och liknande. Någon slutlig reflektion från dig, Niklas? Ja, jag hörde några ungdomar på tunnelbanan på vägen hit. Han hade spelat upp en 1000-lapp precis. Och då sa han att han hade fått... Från var fick du den 1000-lappen från? Avanza, sa han. Då frågade man andra, var det sms-lån eller? Så att det verkar ju vara... Ungdomarna verkar gilla betting och inte riktigt sparande i alla fall. Baserat på de här 3 personerna. Ja, det var tråkigt tyckte jag. Men det var en intressant spaning. Någonting slutligen från dig, Gabriel? Nej, jag hoppas förstås på tomterally och att alla ska bli glada över stark börs. Och är det du hoppas också? Ja, det är det. Därför jag tänker att vi ska tro på tomten allihopa och så. Min äldsta dotter, hon verkar ha sett igenom tomten. Hon tror på sån här nisse som flyttar in nu. Ja, den där så grejen. det är mer julnisserally tror jag på. Den där lilla dörren. Den här nisse-grejen. Är det inte lika stort rally då, eller? Ja, men det börjar nog från 1 december då, tänker jag. Istället för att man måste vänta på julafton. Det låter så jobbigt att vara förälder i dessa tider när alla de här trenderna kommer och går och barnen ser dem och skapar förväntningarna. Ja, men mycket ganska beständigt. Lussebullar, pepparkakor, klassiker som håller länge. Börslunch. Semlor redan i januari. Ja, semlor redan i januari och börslunch varje handelsdag klockan 11.45. In i oändligheten. Väldigt trevligt idag med Niklas, Kristoffer, Elin och jag. Och tomten är väl med oss någonstans där ute i cyberrymden. Hej för nu.